Erik, ja. Ja, för jag har gett först och sist. Vi kommer att tack så mycket. Tack så mycket. Kommer nästa motståndare, Viktor Bronefelt. Andas hela tiden, Erik. Ja. Pressa ner han, Erik. Kliv över, kliv över. Vad sa du? Kliv över. Nytt försök. Så! Kontrollera hans handled, hans vänstra handled. Kontrollera den. Tryck ner den. Kryp neråt, Erik. Kryp neråt. Då var in din högra arm under hans nacke. Så. Kryp neråt, Erik. Så. Bra, Erik. Ja. Mindre bra. Bra sen då. Tumpan. Så tjena, jag har nytt tryck. Jag hade fått nytt tryck. Bra! Stabil nu. Stopp.
Ja. Kör vi. Fight. Jag kommer på något. Ja, tänk. Lugn och fin är det. Lugn och fin. Andas. Lugnt och fin. Stäng över fjällan igen så att du går in. Lyft! Lyft Erik! Där! Måste fjälla också. Ta med benet där Erik, nu ska vi få upp honom. Han är trött. Ner Erik! Ja, helt höger. Wow! Upp med händerna Erik! Kör några kombinationer. Med händerna. Nu fällan. Fällan steg över fällan där, så som du gjorde innan. Ja, får ligga. Steg över, gör det igen. Kom igen, jag har gått om tid kvar. Där, lägg dig. Där, ja. Nu är det tung på han. Ta det nu lugnt Erik, låt han inte basa upp sig för mycket. Bara på hans vänstra han är där. Skit i hans nos också. Tick! Det är viktigt.